是不是哦？那就 OK， 好。听什么？你们是说不听那个吗？好，那我们来。来，跟我们的。哎，你们说，哎，我，我，我，我，我，我。Ska vi kasta arslet? Vad står på stubbar? Kom igen då. Ska vi lyfta? Ja, vi lyfta arslet. Nej, vi ska lyfta arslet bara lite. Ja, vi provar bakåt. Ska vi lyfta upp lite till eller? Ja, nu ska vi lyfta. Ska vi ta den framåt? Vi tar den framåt va? Nej, det är nog. Nej, luckan blir inget bra. Ta den upp på gärde bara ja. Om det går. Går det att styra där fram då? Nej, där tror du inte. Den sitter i nögla. Jaha, det är okej. Ja. Här var vi. Är vi då? På tre. Hej, kör vi. Ja, nu släppte hasblått. Idioten skvätter gus.